Titta här. Jag tycker att den här färgglada kartan, jag tycker den är så mycket vackrare än den vanliga tråkiga tunnelbanekartan med 100 stationer. Men var kommer egentligen all färgglad spaghetti ifrån? Och vad är egentligen det här? Spårvagn, lokalbana, tram, light rail, vad är skillnaden egentligen? Och spelar det egentligen någon roll? I den här serien så har jag grävt mig ner i historien om de här banorna. Och det här är första filmen i en serie om 7 filmer om historien om lokalbanorna. Ja, de kommande 6 veckorna så tänkte jag faktiskt lägga upp en film om respektive lokalbana. Med den här filmen så tänkte jag börja med att sammanfatta den informationen och jämföra de olika banorna med varandra. Om vi börjar med tunnelbanorna så vet ni som har sett med tidigare film att Stockholm har 100 stycken stationer på tunnelbanan och därtill också 54 stationer på pendeltågen. Tar vi in de andra tågen, som här Saltsjöbanan och också Roslagsbanan, då tillkommer ytterligare 56 stationer. Om vi också kollar på spårvagnarna i Stockholm, de 4 linjerna, så har de 60 stycken hållplatser. Och varför säger jag hållplatser då? Jo, så här är det. Spårvagnar, de har inte stationer, de har hållplatser istället. Men vad är det för skillnad då på en spårvagn och ett tåg till att börja med? Jag trodde att jag visste det. Jag fick faktiskt gräva ganska mycket för att överhuvudtaget bena ut vad som egentligen skiljer dem åt. Och jag tror kanske inte riktigt att jag har ett helt solklart svar, men jag ska i alla fall försöka. Sammanfattningsvis kan man säga att det inte riktigt finns några vattentäta skillnader mellan tåg och spårvagnar. Men historiskt kan man skilja dem genom att spårvagnarna drogs av hästar, framförallt i innerstan, medan tågen drevs av koleldade lokomotiv, primärt utanför stan. I början av 1900-talet försvann hästarna till förmån för eldrift. I brytpunkten fanns även ångmaskinsdrivna spårvagnar, även om de var sällsynta. I Sverige elektrifierades även tågen ganska tidigt och idag drivs därför både spårvagnar och tåg på el. I början användes också tågen kanske främst för godstrafik, medan syftet med spårvagnar i princip uteslutande har varit persontrafik. Men i Stockholm idag är ju både tunnelbanan och pendeltåget tåg, så här kan vi inte heller se någon skillnad. En påtaglig skillnad är däremot hastigheten. Tåg går fortfarande idag märkbart snabbare än spårvagnar, speciellt fjärrtågen. Men snitthastigheten för tunnelbanan genom stan i rusning är definitivt inte snabbare än tvärbanan som kan komma upp i 80 km/h. Så inte heller här kan vi ha en exakt definition. Spårvagnar är däremot ofta påtagligt mindre. Samtidigt som det finns ganska små tåg också. Tåget mellan Igelboda och Solsidan på Saltsjöbanan är bara 2 vagnar, alltså drygt 35 meter, medan en dubbelkopplad spårvagn på tvärbanan är 60 meter. En annan historisk skillnad har varit att tåg haft sin egen banvall medan spårvagnarna ofta gått i gatan tillsammans med bilar och bussar. Det här är faktiskt något som delvis är sant även idag, men samtidigt får också nya spårvagnslinjer, till exempel tvärbanan, ofta sin egen banvall för att öka framkomligheten. Så även här finns en viss överlappning. Men det finns 2 faktorer som jag tycker sticker ut även idag. Den första är det faktum att tåg inte klarar av att gå i backar. Det finns givetvis även undantag till den här regeln, framförallt i bergiga Schweiz och Norge. Men ett syfte med spårvagnar är att de ska klara av att gå upp för branta gator in i stan. Klassiska exempel på det här är spårvagnarna i kuperade Lissabon. Så generellt klarar spårvagnar att gå i backar mycket bättre än tåg. Den andra faktorn som jag tycker är avgörande är förmågan att ta snäva kurvor. Återigen är syftet med en spårvagn att kunna navigera mellan tät bebyggelse inne i en stad. Och därför är också spårvagnarna kortare hjulbas, de har en mindre diameter på hjulen. Och förr i tiden var vagnarna också kortare, medan dagens moderna vagnar istället är ledade. Ja, då vet vi alltså vad som skiljer en spårvagn från ett tåg. Är det fortfarande svårt att komma ihåg, då skulle jag lära dig ett knep. Det är nämligen så att tågen i Sverige går i vänstertrafik och spårvagnarna i högertrafik. Så enkelt är det. Och den här regeln, den gäller så länge du befinner dig inom Sveriges gränser. Kommer du utomlands kommer det däremot bli ganska förvirrad. Och det finns naturligtvis även undantag till den här regeln även i Sverige. Det kommer bland annat på Nockebybanan. Men om vi går tillbaka till lokalbanorna, hur skiljer de sig egentligen åt? Om vi börjar med Roslagsbanan här, så är det här den äldsta banan. Den byggdes 1885. Det är också den längsta banan med sina 65 km och 38 stationer.
Den är också unik på så sätt att den har en spårvidd som är 891 mm, 3 klassiska svenska fot. Och det här är också unikt för en järnväg i världen. Det finns ingen annan reguljär bana i världen som har samma spårvidd. Den har ungefär 40 000 resenärer dagligen och den går genom kommunerna Täby, Österåker, Vallentuna, Danderyd och Stockholm. Saltsjöbanan, det är ett tåg. Det är 19 km långt, det har 18 stationer. Och det här tåget sticker faktiskt ut på ett sätt. Det är nästan primärt bara enkelspår längs hela Saltsjöbanan. Den invigdes 1893 och den går i enkom i Nacka kommun förutom stationsslussen. Lidingöbanan var från början definierad som ett tåg. För den går faktiskt i sin egen banvall och huvuddelen av spåret är också enkelspåret. Men den är idag definierad som en spårvagn. Den norra banan invigdes 1907 och den södra banan som fortfarande är kvar invigdes 1914. Varje dag så åker ungefär 13 000 personer med Lidingöbanan och den går i enkom i Lidingö kommun förutom slutstationen vid Rovsten som ligger i Stockholm. Nockebybanan, det är en spårvagn med 10 stycken hållplatser som utgår härifrån Alvik. Den började 1914 och är knappt 6 kilometer lång. Den går enkom i Stockholms kommun och varje dag reser ungefär 10 000 personer med Nockebybanan. Tvärbanan, som också rullar härifrån Alvik, det är också en spårvagn, även om den definieras som en snabbspårväg. Den invigdes år 2000, den har 26 hållplatser och 19 km räls. Den rullar genom både Stockholm, Nacka, Sundbyberg och Solna och varje dag reser ungefär 90 000 människor med tvärbanan. Ja, sist då, och också minst faktiskt, Spårväg City. Djurgårdslinjen som den först hette började 1991 och gick som en museispårväg ut till Djurgården primärt i turistsyfte. 2010 började den här linjen gå i reguljär trafik och bytte då namn till Spårväg City. Den klassiska linje 7 har trafikerats sedan 1904 men lades ner 1967 när Sverige bytte till högertrafik. Delar av den här banvallen är faktiskt kvar sedan 1877 då den trafikerades av spårvagnar som drogs av hästar. Den är idag 3,6 km lång och har 11 hållplatser. Den ligger enbart i Stockholms kommun och varje dag reser ungefär 6 000 personer med Spårväg City. Schematiskt på en karta ser det ut så här. Spårväg City är den enda banan inne i stan medan Roslagsbanan går från Östra station och norrut. Lidingöbanan går från Rovsten österut till Lidingö, Nockebybanan går västerut från Alvik och Saltsjöbanan går österut från Slussen medan tvärbanan cirkulerar runt innerstan. Om vi sammanfattar och jämför lokalbanorna så skulle det se ut ungefär så här. Roslagsbanan från 1885 är den äldsta banan, lite grann beroende på hur vi definierar Spårväg City, medan tvärbanan är yngst. Roslagsbanan är också den längsta banan, medan Spårväg City är kortast. Spårväg City är också den minst trafikerade banan, medan tvärbanan är den mest trafikerade. Om vi även jämför lokalbanorna med tunnelbana och pendeltåg så är pendeltåget överlägset längst med sina 250 km spår, medan tunnelbanan är knappt hälften med sina 110 km spår. Tunnelbanan är från 1950 och pendeltågen som separat linjenät är från 1968. Tunnelbanan har nästan 1,3 miljoner resenärer dagligen att jämföra med pendeltågens nästan 350 000. Så hur kommer det sig då egentligen att de här 5 historiska lokalbanorna överhuvudtaget blev kvar? Och hur kommer det sig, är det slumpen som gör att alla de här 5 lokalbanorna faktiskt är belägna i välbärgade förorter till Stockholm och inklusive Östermalm då? Vi har Roslagsbanan i Danderyd och Saltsjöbanan i Saltsjöbaden och Lidingöbanan, Nockebybanan och så vidare. Ett svar jag ofta får på den frågan är att de låg inte i Stockholms kommun och det stämmer ju för all del. Men det stämmer inte för Nockebybanan som ju faktiskt är den enda spårvagnen som Stockholms stad inte rev upp. Idag så råder ju nästan ett sjukt stort intresse från myndigheterna att både bevara men också expandera spårtrafiken i Stockholm. Men så har det inte alltid varit. På 60-70-talet då var det ju myndigheterna som ville riva upp de här banorna och ersätta med bussar. Och då var det lokalborna som fick slita och kämpa för sina banor.
Och det här tror jag är en viktig poäng också att göra. Att de här banorna har kommit att bli symboler och en viss stolthet för de områden som de genomlöper, så att säga. Kanske också det som gjort att de har fått så stort intresse att få bli kvar. En annan reflektion som har gjort, det är ju det att både Roslagsbanan, Saltsjöbanan och båda Lidingöbanan, både norra och södra Lidingöbanan, ju faktiskt startades av privata intressen, av affärsmän som ville driva dem på kommersiell grund. Skulle det här vara möjligt att göra även idag? Att vi har privata intressen som bekostar vår infrastruktur? Det är en intressant reflektion, tror jag. Men framtiden då? Vi har en tunnelbana som expanderar, som snart går ut till Nacka till exempel. Vi har en tvärbana som gör succé nästan vart än den kommer. Så vad kommer hända med de här lokalbanorna i framtiden? Och vad finns det för planer? I nästkommande 6 filmer, då kommer jag gå igenom historien för respektive bana och kanske får några av de här frågorna svar. I nästa film, då tänkte jag vi skulle gå igenom det senaste tillskottet till Stockholms spårtrafik. Så bänkar nästa vecka så kör vi historien om tvärbanan. Vi ses då.